God morgon, hoppas ni mår bra, det är jag. Idag blir det ännu en skönhetsvlogg. Och denna gången ska jag åka och göra en behandling hos Remolaseklinik där jag gör alla mina behandlingar. Jag länkar här nedan till deras Facebook-sida ifall ni har lust att kolla in dem. Idag ska jag göra en väldigt spännande behandling som jag har sett fram emot länge. Och det är Aqua Gold eller Golden Cocktail som den kallas. Ni har säkert sett den om ni följer Keeping Up with the Kardashians, för alla Kardashian-systrarna gör den. Och kort och gott så ska jag läsa här vad den går ut på. Man använder medicinskt utstyr med 20 guldbelagda nålar som levererar mikroinjektioner 0,66 mm in i huden. Och i den här serumet då som sprutas in så är det en blandning av filler, vitaminer och små doser av botulinumtoxin A. Det är en ren hudbehandling så man vill inte ändra utseendet eller få mindre mimik. Ingredienserna är till för att ge spänst, fuktighet och bättre hudhälsa. Den ska också förminska porer, förbättra hudstruktur och fina linjer, rynkor, ärr och ge mindre blankhet. Reglera talgproduktion och förbättra pigmentering och ge glöd. Ha! Vilken fantastisk behandling! Så detta ska jag åka och göra idag och jag kommer filma allting. Jag ska länka till reklamvideon som vi också har gjort på denna behandlingen om du vill veta mer grundligt vad hela behandlingen går ut på och hur den genomförs. Men det första jag ska göra nu om en liten stund innan jag åker dit är att smörja in ansiktet med Emla-kräm. Det är för att det inte ska göra så ont. Det behöver man inte göra för man klarar av behandlingen utan, men ni som känner mig vet att jag inte gillar smärta, så därför gör jag allt för att underlätta detta. Ungefär 45 minuter kvar tills jag ska göra min behandling. Och då har jag fått som tips att smörja in mig med Emla-salva i hela ansiktet. Detta är ju en behandling som man gör i hela ansiktet då, som sagt. Och ska jag vara helt ärlig så är jag faktiskt lite nervös. Jag har ingen aning om vad detta är för typ av behandling typ. Eller jag har läst om det och jag vet vad det är och jag vet att den är väldigt populär. Men det är klart att det är nervöst att göra någonting som är helt nytt som man aldrig har gjort förut. Då ska vi se. Då ska vi börja smörja i ansiktet. Det här kommer säkert kännas väldigt konstigt att ha sån här salva i hela sitt ansikte. För den ska ju liksom bedöva. Så att man inte ska känna något. Och egentligen vet jag inte hur mycket jag ska smörja. Men det står på bruksanvisningen att man ska ta ett liksom ett lager. Oj. Ett lager på. Så jag tar. Smörjer på lite. Sitting in a crowded place. Don't know what you're saying. Då har jag smörjt in i hela ansiktet och just nu känns det lite kallt. Det liksom prickar lite grann eller vad man ska säga. Men jag tror det här blir bra. Försöker bedöva så att jag inte ska känna så mycket smärta just under behandlingen. Så det blir nog bra. Men nu måste jag skynda mig iväg så att jag inte kommer för sent. That expression on your face. But I don't know what you're saying. Då var vi framme och ska in. Mitt ansikte är bedövat. Känns nästan ingenting. Så let's do this treatment. Då var det dags för lite... Vad skulle du kalla det? Golden... Nej, det vet jag inte. Nej. Behandling. Golden behandling. Ska du också göra? You've been drinking too much wine. Don't know what you're saying. I'm guessing you're not from around. Yeah. 'Cause I don't know what you're saying.
ungefär 20 minuter sedan jag gjorde behandlingen. Och ja, man pressar ju 20 guldnålar in i huden med lite botox, fillers och annat smått och gott. Och ja, behandlingen kändes ingenting. Alltså det var totalt smärtfritt. Och nu efteråt så känns det, ja, helt okej. Det känns ingenting direkt. Och man ser ju resultat redan imorgon. Så då tänkte jag att jag filmar och visar er hur det känns och ser ut då. Och totala resultatet ser man ungefär efter 14 dagar. Så det får vi ta någon annan gång. Men vi ses om en liten stund, så ska jag visa hur det ser ut imorgon. Idag är det dagen efter behandlingen och jag tycker att det känns som att min hud är väldigt, väldigt len och återfuktad. Och ja, resultatet är ju helt fantastiskt hittills i alla fall. Så jag ser fram emot att se hur det kommer se ut om 14 dagar, där det fulla resultatet har blivit, vad ska man säga, där man ser det fulla resultatet. Så ja, nu är vi faktiskt i Alingsås, så nästa vlogg ni får se här på kanalen är en Alingsås-vlogg. Så ni får ha det så bra så länge, hoppas ni gillar videon och glöm inte att prenumerera på kanalen. Så ses vi! Ha det!